Det här är stjärnan på vårt matbord. När jag säger stjärnan så menar jag kanske inte broccoli, utan det kan vara vilken grönsak som helst. Det kan vara frukter, det kan vara baljväxter. Men det är bra att se det som stjärnan. I tillägg till det här kan vi äta kött som ett tillbehör. Och varför ska vi tänka så? Jo, det är bra att äta mycket frukt, grönsaker och baljväxter ur ett hälso men också ett miljöperspektiv.